drömmares fotspår, håller traditionen vid liv. Passar du inte deras mall, så skit i traditionen och skriv. Visioner snubbar har språngbrädat från, men aldrig byggt det, lämna skedet hos Paragon. Ingen diskreditering, samma nu med en viss editering. Jag är. Det är alltid lika svårt att kortfattat beskriva vem man är och vad man håller på med. Jag heter i alla fall Simon, Simon Emanuel. Jag har gjort den här musikgrejen nu ett tag. I slutet av sommaren så kommer mitt nya projekt, Om vi överlever sommaren, som är ett samarbete mellan mig och producentteamet Some Comfort Food. Vad som för ett drygt år sedan började som en låt, växte under vintern och våren till ett helt koncept och gemensamt tänk. Om vi överlever sommaren så kommer de här verserna fånga den, så låt oss. Då måste jag spela in den som ett separat projekt. Har du sett min nya tavla? Jävligt estetiskt korrekt alltså. Mm. Fat like butter. Är det någon mindmap eller? Nej, det är en mindfuck. Två jobb. Jag slänger på lite effekter på den bara, så att den låter soft. Effektrix. Ja, precis. Säg att aldrig hon blir det, och jag hoppas att hon finner all lycka här i livet. För djup så jag doppar bara fötterna i det. Tar av de sista raderna, tror det för tidigt. Jag tror det för tidigt. Så jag tror det för tidigt. Fan, jag tror jag fuckar den ändå. Fuck it, that's it. Mm. Fuck it. Jag och Chips, vi började jobba tillsammans i november 2010. Danne kom in i sommaren 2011. Någonstans däremellan så satte vi oss ner och pratade igenom hur vi skulle jobba tillsammans och kom fram till att alla tre saknade genomgående, välproducerade, bra album eller EPs. Vi vill inte bara göra beats. Vi vill inte att artister ska bara kontakta oss för att vi ska skicka över ett beat. Vi vill jobba i helhet och vara med från start och jobba genom hela projektet. Det var tanken, det var drömmen. Jag tar min då. Vi lägger över någon grej. Ja, men vi försöker jobba med det här så fort som möjligt. Speciellt om man ska spela in på det. Så det känns så ballt att jobba upp det. Rör vin med en tjej som kommer dö fin. Tro mig, hon kommer dö fin. Flyger högt just nu. Så om vi måste gå, låt oss i alla fall dö i skyn. Med ögonbryn upp, mungipen med. Ett hjärta fyllt med lust för vad livet ger. Begriper det knappt, men jag rör mig som det. För tiden är knappt, det som vi lever i kapp. Kan vara floden av sinnen som vi flyter i. Men jag kan inte säga just nu. Men ikväll är det något som jag skiter i. Det enda jag kan säga just nu är